Så det är inget man får över en natt det här, alltså. Det kan jag berätta. Det är många års hårt slit och jobb. Fast det har varit roligt hela tiden. Det är det som driver en framåt, att publiken gillar det vi gör. Och vi lyssnar på vad publiken vill ha. Och sen lägger vi ner mycket tid på skivorna i studion till exempel. Så att det låter så vi får vårt speciella sound då. Och sen att vi har Jörgen Arnemar, vår manager, och som hjälper till med bokningar och kollar allting. Att vi är med, får med tv då och då, och att vi sprider ut jobben. Alltså vi spelar över hela Sverige, hela Skandinavien. Och det är många, många små grejer, men det finns inget recept som jag direkt kan säga hur man gör. Men det är mycket jobb i alla fall, det vet jag. Christer, du sa att ni lyssnar på vad publiken vill ha. Mm. Vad är det publiken vill ha? Det som vi spelar. Och det, hur skulle du vilja beskriva era musik? Ja. Det finns ju så många olika stilar även inom dansbandsmusiken. Ja, det gör det. Men det, jag tror att det är ganska lyckliga omständigheter att vi som tar ut våra låtar har ungefär samma smak som publiken har. För att vi gillar själva det vi spelar, och det tror jag är väldigt viktigt. För att det går inte att spela någonting som man inte tycker om själv. För det märker folk direkt. Men det måste komma med känsla. Det måste komma från hjärtat med känsla om man ska kunna göra ett äkta, va? Så vi är väldigt noga när vi tar ut våra låtar att det blir rätt och folkligt. Så kallad enkel musik då. Men det är inte så lätt att spela enkel musik som många tror kanske. De tror att enkla låtar är väl bara att riva av. Men det är en väldigt konstig egentligen att spela enkel musik så att det låter rätt. Vet du ungefär hur många skivor ni sålt? Ja. Säger under de senaste 10 åren. Jag vet, sen vi började så är det minst 5,5 miljoner. Då är det sen 1973. Men i alla fall minst 5,5 och 6 miljoner. Tosiaan tuossa Christer Sjögren, tanssiorkesteri Vikingana, Vikingien laulusoliste kertoi, että levyjä on vuosien mittaan myyty todellakin 5,5 miljoonaa, jopa 6 miljoonaa kappaletta. Tarkkaa lukua hän ei ihan muistanut. Ja Sjögren totesi tuossa vielä, että tanssiorkesterin menestyksen takana on todellakin vuosien kova työ. On ollut paljon kiertämistä ja levytyksiä. Ja hän toteaa vielä, että kyllä yleisö sen huomaa, jos pojat itse pitävät lauluistaan. Ja Christer Sjögrenin mukaan Vikingit esittävät lähinnä sellaista yksinkertaista käyttömusiikkia. Musiikkia, jota kuitenkaan ei ole, kuten monet luulevat, niin helppoa esittää, vaan siinäkin täytyy todella olla ammattitaitoa ja ennen kaikkea tunnetta mukana. Kuihtuneista kukista lauloi tässä tanssiorkesteri Vikingana, laulun nimi siis Vissna Kuhmor. Ja tuolla laulullaan pojat muuten voittivat viikko sitten Tukholmassa pidetyn, sanoisinko sellaisen syksyn sävelen tapaisen kisan, johon osallistui Ruotsin tanssiorkesterien eliitti. Ja näillä täkäläisillä viikingeillä on todellakin ihailijoita paitsi täällä Ruotsissa myös muualla Pohjoismaissa. Eritoten Norjassa he ovat todella huippusuosittuja, ja nyt viime keväänä he aloittivat myös niin sanotun Tanskan valloituksen, ja levymyynti on siellä todella hurahtanut huippulukemiin. Ja vielä löytyy ihailijoita toki myös sieltä Suomesta, muun muassa Tarja Mäkinen minulle kirjoitti muutama viikko sitten ja toivoi erästä laulua, jonka Vikingana esittää kohta puoliin. Annetaan Christerin laulusolistin kertoa ensin omat terveisensä Tarjalle. Ja, då skulle jag vilja säga till Tarja att det var bra att du skrev det här brevet så att vi fick reda på att det är någon som gillar oss långt in i Finland. Och, för det visste inte vi. Och då ska vi ta och spela en låt speciellt för dig då, Tarja Mäkinen. Och då tycker jag att vi kan ta en sån här god låt som heter Krama mig. Och så vill jag hälsa ifrån mig. Jag vill hälsa till alla lyssnare som vi har i Finland. Och jag heter Christer Sjögren och sjunger i Vikingarna.